dags för valår. Så fäll inte en tår. Förra gången fick Steffo rätt. Denna gången blir inte lätt. När alla ljuger jämt. Det är nästan som ett skämt. Hur ska man veta då vem man kan lita på? Valår, valår. Alla över 18 använder nu rösträtt. Valår, valår. Kom igen, bestämma, det är rätt så fett. Det är moderater och socialdemokrater. Det är centerliberaler, kristna demokrater. Några feminister och miljöpartister. Vi har dem på vänster, de gör inga tjänster. Och några rasister. Det kan du inte säga. De har sagt att de inte är det, så då får vi ändå... Okej, okay, så jag ska inte säga det? Nej, vi försöker vara politiskt obundna här. Okej, okay, fast de är det? Ja. Valår, valår. Kommer bli debatter, en jävla massa chatter. De ska göra alla nöjda, få sina röster höjda. Startfältet är nu satt. Ledare som inte dratt. Det var 4 år sedan sist Fredde lämna blev buddhist. Valår, valår. Alla kibar Batra, varför lämna platsen? Valår, valår. Nu uppe får jag hela lasten. Nu ska vi på det igen. Kaos kommer, har det på känn.